Det är B42 mannen. Det är det B42 ni snackar om 451. Ja. Låt dem snacka bro. Take it easy boy. Vi fuckar dem, vi hasslar dem. Det är vi grabben ni snackar om. Ta dem bror, vad hade vi gjort? Bror vi klippte dem. Ladda vapen, fixa nya bong. Det här är B42 bror, då droppa en ny sång. 9-6 grabbar fexa. Versace tröja, Gucci väska. Bästa grabbarna Abu bror. Jalla resten, jalla kasta. Det vill säga, sätt och festa. Det är chill till max, 100 lax en ikväll. Det vill säga, det är dags bror. Här, det är B42 mannen. Det är 451. Det är inte samma sak bror, det är inte samma sätt. Brorsan, det är klar saken här. Fucka alla dem, de blir bästa damer här, yo. Låt dem snacka.